Mayan Neville i så kallade vinnarhålet, så det är ideal de Gachot. Så följer Madison Avenue, så det är Mustard som försöker börja röra på sig när det är ett varv kvar. Han var relativt bra med från start. Fick faktiskt backa sig loss för att sätta igång och att avancera. Tempot ligger runt 1.15. Här är Mustard lite på halvgalopp, förlorar ett par längder. Framförallt tappar han rätt mycket fart. Express Gaxi fortfarande i ledningen med Tarok på utsidan. Man är väl, så följer också Ideal de Gachot som har gått till attack i tredje spår när det är 500 meter kvar. Så följer också Mineville i vinnarhålet, Jorki och Madison Avenue, och så är det Mustard som galopperar 400 meter före målet. Ideal de Gachot i modifierad sulky har skaffat sig en halvlängdsledning vid upploppets början. Ekves Gaxi är här ganska så trött, men det är inte Mineville som har fått lägga till vinnarhålet, får chansen 100 meter kvar. Men han når inte fram. Ideal de Gachot vinner på 14.6, 14.7 för Mineville. Express Gaxi också 14.7. Madison Avenue var fyra i mål. Mustard kom sexa, han fann benen sen, men nådde inte fram till någon. David's Lucky Day galopperade direkt från start när bilen släppte fältet. Mineville har här fått sin lucka. Men som på Solvalla så når han inte fram, och det blir precis samma ordningsföljd som i Elitloppet för en vecka sedan. De här hästarna kommer nu att mötas igen, och de